62,1 sekunder. 6,2,1. Segertiden står för röd förare, Anton Rosén, 2,3 poäng och den sista in. Och då på gång går din gul, Jakob Sjödell, 1 poäng för Peter Lindqvist. Det du har gjort hittills skriver in 3 poäng för Rosblåsarna, som har kört in 50 poäng. Det skriver 3 poäng för Rosblåsarna, som har kört in 60 poäng. Och vi har Anton och Jakob ute på Lisa Robsen. Och jag hoppas räkna med att se båda två. Slutsumma, Nässjö vinner med 60-30. Några blomster ska visst inte delas ut, för det fanns inga hemma, hörde jag. Vet inte hur man gör om man skickar blomster för projektcheckan, inte Nässjö, det man gör. Ska vi titta på poängen för Rosgasarna då, som kom tvåa i kvällens tävling.